Ja, är det filmbesök alltså? Mina damer och herrar, välkommen till min första lägenhet. Kliv in! Alltså det är så jävla nice alltså. Min lägenhet är klar och jag är gladare än någonsin alltså. Jag är sjukt tacksam och sjukt glad till alla er som har följt den här Tavros renoverar-serien på YouTube. Det har varit ashärligt och bara filma med mobilen och ni har fått följa med. Men idag ska jag visa runt lite. Vad har vi gjort? Vad har jag stött på för problem och lyckandes? Nej, lyxades. Lyx. Lyx, va? Alltså problem och motsatsen, vad är det? Framgång. Jag tänker att vi börjar här i hallen då. Det jag har gjort i alla fall är att jag har satt upp en hatthylla och skohylla här. Skoställ. Och det har ju ni sett i min senaste Tavros renoverar. Det är så sjukt. Johannes är elektriker och hjälper mig med min hatthylla. High five. Så hallen, den behöver vi inte kolla på. Toaletten har inte gjort någonting i. Så vi börjar i köket, mina damer och herrar. Välkomna till mitt kök. Jag har typ inte gjort något i köket heller. Fan, jag har typ inte gjort någonting. Jag hade planer på att byta ut hela den här grejen och det här och allting till svart. Men jag vet inte, jag vande mig ganska snabbt med det här, så jag kände att det inte var värt pengarna. För det är inte gratis, det är ju för fan svindyrt. Alla andra influencers har ju samarbeten upp och ner och tjänar pengar när de renoverar, men Tavros, han har fått kriga själv. En annan grej jag tänkte på var det att jag har såna här knoppar här. Så jag tänkte köpa likadana sådana fast avlånga typ och sätta på skåpen här. Kommentera, vad tycker ni? Jag har inte gjort det här, men jag funderar på att göra det. Den här ska vi inte prata om. Diskmaskinen. Jag vet inte riktigt hur man gör, men jag antog bara att det är så här man gör. Det där var inte bra. Jag tror jag skulle vara fel. Oh my god. Jag råkar lossa hela jävla diskmaskinen här. Åh, fan. Nej, nu stängdes den. Oh my god. Okej. Fan vad stressad jag blev nu. Jag fick tag i skruven till knoppen dock. Den ser jag just nu. Så, jag byter den snabbt. Men hallå, det är massa el och skit! Oj, jag blev lite stött! Oh shit! Jag vågar inte ta i mobilen nu. Den ligger för fan på metallen. Jag lyckades öppna diskmaskinen i alla fall. Här har vi Wall of Fame. Min lilla skrythylla. Mitt förebildspris. Ruttna blommor och guldskivorna till Granny Måns-låtarna. Riktigt fina. Och sen sist men inte minst. Min fina Ramonade, Nock och Kyl. Jag letar faktiskt efter min YouTube-tavla. Man får ju en sån tavla när man får 100 000, men jag tappar bort den. Så, den måste jag hitta. Här har vi 3 stycken barstolar. Det var de sista stolarna som fanns på Ikea. För de här har utgått från sortimentet, om jag inte minns fel. Jag har precis varit på Ikea och köpt barstolar, äntligen. Ska vi köra med eller utan ridning? Med ridning. Det är ändå mer skruvar än vad jag trodde för en stol. Mo hjälpte ju till att sätta upp de här, så det, tack för det Mo. Megaspegel, egenmåttad spegel. Är den klar? Den är klar, förutom att jag funderar på om jag ska hänga upp. Nej, men... Vilket resultat va? Fan, den här spegeln, du har inte sett den här spegeln innan. Den här fick jag igår, jag var och hämtade den här igår. Tjena kompis, är det bra? Härligt, fan hur tidigt är du vaken? Ja, det känns som klockan är mitt i natten och nu ska jag fixa en spegel här. Wow! Ja, mysigt ändå, så här onsdag morgon. Dricker en kopp kaffe i en tavelaffär. Fan vad coolt! Har du någonsin sett en sån här snygg spegel? Kolla på oss! Kolla vad fina vi är! Här har vi Edvard Blom! Kom ihåg när vi köpte den här! Det är den enda blomman jag har. Det är också en grej, jag funderar på om jag ska ha mycket mer blommor här hemma. Men jag vet inte hur man gör. Eller jag vet inte vart jag ska ha blommorna. Så kommentera om ni vet var jag kan ha blommor. Och jag har köpt 2 stycken såna här grejer. Men de här vet jag inte heller vart jag ska ha. Ska jag ha de här kanske eller? Är inte det lite nice? Jo, kanske. Nej, men det var lite mysigt. Och sen, vad ska man kalla det? Lägenhetens kärna. Nej, det kan du säga. Det här bordet, det betyder faktiskt mycket för mig. Det här bordet har jag och Riley byggt helt själva. Sa du precis? Jag började ta bort plasten. Och sen sa du? Så säg vad du vill att jag ska göra. Jag har ingen aning. Jag har aldrig gjort det här innan. Och jag tänker att jag vill ha samma färg på bordet som på mitt golv. Så nu har vi köpt ett obehandlat trä. Det är ek. Och sen ska jag, vad heter det nu då? Betsa det.
Du tänkte skidbacke. Ja, men alltså, det är inte, jag ser igenom den. Men... Ja, är det? Jag tänker man får inte fylla kaffekopparna så fullt. Ja, nej. Det är så man får göra liksom. Ja. Bror, varför är den här sned? Ja, men det borde betyda väldigt mycket för mig för att... Säg att det betyder allt för dig. Det här bordet betyder allt för mig. Det här är... Vad fan säger du? Det här bordet... Det är ett bord. Och det betyder allt här. Och bror, jag har inte visat dig en detalj på det här. Kolla längst ner till vänster. Ja, jävlar. Ja, det där gör ju verkligen pricken över hit på det här bordet. Och det gör att det ser så jävla lyxigt ut liksom. Så det är nice, det är nice. Jag älskar små detaljer, det är nice. Det är nice. Här har vi min soffa. Och mina tunga tavlor från Chris Bellini. De är nice. Där har lite tavelbelysning för att... Återigen, detaljer bror, detaljer. Det är art. Och sen vill jag ju få in lite färger från kuddarna in i soffan. För att det ska bli lite mysig stämning och lite så här jordnära liksom. Så då klickar jag in de här fina kuddarna. Ernst. Riktigt Ernst. Ja. Här har vi då en flygande tv-bänk. Jag tog bort benen på den här för jag ville att den skulle sitta fast här. Så pappa och Linus hjälpte mig med den här och... Det blir bra. Ja, håll för fan Linus. Men kan du hjälpa till lite? Bara? Ja. Hur kan du hjälpa till? Jaha, just det. Förlåt. Vad ska du göra? Hjälp till. På vilket sätt? Håll mot väggen. Men håll mot väggen! Ja, men jag håller med fötterna. Jag svär jag håller med fötterna. Ta bort. Upp med dig! Vad ska jag göra? Har du roligt? Nej. Vadå nej? Egentligen inte. Egentligen inte? Men kan du flytta på dig? Bro, jag tror du aldrig någonsin har sett en sån här smal tv i ditt liv. Den är lika tunn som en tändsticka. Jävlar vad sjukt. Den där är faktiskt, var det där någon weird? Väger den eller? Jag har fått många kommentarer om belysningen och sånt. Och lampan i den där grejen, bakom tvn och den här och sånt där. Och under här och där uppe i köket. Det är Philips Hue-lampor. Jag gick löst på Philips Hue hemsida. Så jag kan styra med mobilen och byta färg och grejer. Det tycker jag är kul. Ja, vi går vidare. Let's go. Här går hemma. Här har vi då mitt sovrum. Det här jag... sover. Här har vi också en tv i sovrummet med en jävligt kort kabel. För jag ville ha en sån här kabel... kabellist. Men det går typ inte för den är för kort så den får hänga här. Här är faktiskt benen till tvn. Och jag lyckades inte skruva loss det så jag bröt av benen från tvn. Det är händigt. Fan, pappas polare och grejer. Alltså det är folk på pappas jobb som bara... Gud, vad hände i Sebastian? Han är så duktig med sin lägenhet. Jag har inte gjort ett skit, men det är pappa som gjorde hela lägenheten. Jag har glömt att prata om dörrarna förresten. De här dörrarna var ju helvita, så är ganska vanliga dörrar liksom. Och de lämnade jag in på lackering. Och färgen på väggarna är från Technos. Faktiskt riktigt bra färg, alltså det är, jag kan inte så mycket av färg, men... Spontant så tycker jag att vi har den på, den på väggarna. 4502G. Är inte det coolt? Det är lite grönt va? Ja, det går lite. Är den? Ja. Nej. Jo. Kan jag inte bara få en jävla grå färg? Det är så jävla svårt. Jag hatar att ta beslut. Kan ingen bara bestämma vi kör den här? Ja men den där är ju frän. Var det den eller? Ja. Nej men den kör vi på. Den är skitbra. Här har vi min garderob. En egen designad från IKEA. Så jag har liksom valt hur varje låda ska vara och sånt. Och det här var ju inte lätt att bygga alltså. Försiktigt när du ska skruva, det ska vara rakt. Jag tror jag är sned eller? Det vet jag inte. Vi ser hur lång tid det kommer ta för mig att bli klar med det här. Pappa är klar med hela garderoben. Det är lite roligt där. Ja, ja. Umgås tillsammans. Ja. Och bygga och grejer. Jag svär, men jag är fan inte klar med det. Hallå, du har missat något? Ah. Min farsa, han är ju väldigt, väldigt smart man. Han är en smart man. Så han köpte en bänkskiva från ett kök. Och så har han sågat det här med Mariestad och grejer. Och så har han satt det runt hela garderoben så att den ser liksom inbyggd ut. Den ser platsbyggd ut. Så det ser ut som att den ska vara här liksom. Coolt. Ja, det är coolt. Här har vi platsen jag använder mest. Och det är mitt lilla skrivbord, mitt lilla kontor, mitt office, min studio, min redigeringshörna, mitt allt. Det här betyder allt för mig. Lika mycket som bordet. Exakt.
exakt. Det är samma material också. Ja, ja, det är det faktiskt. Det är det sjukt. När vi byggde bordet så var det någon som snodde en del från vårat bord i mitt garage. Vi insåg precis en jättekonstig grej här. Här är själva bordet. Där är benet. Vart är det andra då? Ja, det andra bordsbenet kanske det verkar som att någon av dina grannar har stulit. Är inte det jättekonstigt eller? Jag ställde alla plankor här. Nu är det bara den här lilla extra plankan som var över som är kvar. Vem fan snor en sån grej? Så när vi upptäckte det, då var vi tvungna att köpa en till bänkskiva till vårat vardagsrumsbord. Men det gör ju ingenting, för att då fick vi den här över till skrivbordet. Jag hade ändå tänkt att ha så här, så vi hade ändå behövt köpa en sån efterhand, bara att vi inte tänkte på det då. Men det här blev jävligt bra. Ja, jag har inte städat garderoben så mycket, det kunde jag ha gjort innan kanske, men den är nice. De här knapparna förresten är ju nya. Det är fan ett bra märke på knapparna alltså. På riktigt alltså, det är typ inga i Sverige som har de här. Nej, på riktigt alltså, det är sant. För att det är... Fan vad cool. Det finns Schneider och grejer. Men det här är ett tyskt märke tror jag. Tysk. Kom nu. Överlag så är jag sjukt nöjd med min lägenhet. Det här är ju min första lägenhet som jag äger. Ja, men det känns bra alltså. Det känns bra. Och framförallt så det har varit jättekul att filma den här Tadros renoverar serien. Och att ni har fått haka på, ni har fått följa med. Och jag är sjukt tacksam till alla kommentarer och alla som har skrivit och hjälpt till. Liksom om idéer och sånt där. Det är ju riktigt nice. Så, för jag är inte så bra på inredning. Jag bara chansar egentligen. Alltså kolla Pinterest och bara tänker lite typ. Och jag ska vara helt ärlig så är jag sjukt taggad till nästa lägenhet. Alltså jag vet inte om man kan tänka så. Men det är för att jag är typ sugen på att renovera och måla och fixa och dona igen. Kommentera vad tycker ni om min lägenhet. Så hoppas jag att vi ses i kommande video såklart. Men också i nästa lägenhetsrenovering. Om jag köper en ny eller fixar och donar. Och om det är så att jag fixar något annat i den här lägenheten. Typ de där handtagen i köket eller någonting. Så kommer jag lägga upp det på Instagram. Så vi ses på Instagram, YouTube och allt. Puss och kram!